Hallå, hallå, The Jinx och välkomna till en Feed the Beast här på Maera. Idag tänkte jag att vi skulle ha lite skoj, lite utfyllnad. Ni får se, häng med. Först så ska vi... här har det hänt lite grejer. Jag har byggt ut väggen lite här. Satt för väggarna där ute i flyglarna och flyttat in det här in hit. Så strömmen. Sen har jag satt dit en macerator, en kompressor. För ja, det behövs det med. Och de går ju på high voltage, tror jag. HV producer. Så de, och de har lite overclock så skit i sig. Så det, de snör på det. Sen har jag stängt till här med. Här inne är det ingenting just nu, men kommer säkert i framtiden. Och jag har öppnat upp den här delen och byggt ut den. vad är det? Min hals? Den låter lite konstig. Oj, där är en liten glitch. Men här, vi kan dra upp och kolla hur det ser ut. Så den sitter ju ganska långt ut nu. Så det är kul. Sen gjorde jag en liten kul grej med fönstret där. Det är en liten creeperhead på den. Så den har jag gjort där. Så om vi drar ner här nu. Inte hit. Jag är lite mer diskar igen. Jag kan aldrig få nog av det. Då har vi creeperheadet. Så det är inte så svårt att bygga den. Så det, ta en skärmdump där så bygger ni efter den. Så där. Jag flyttat min säng här. Jag har flyttat upp min sån. Satt lite kvista här. Flyttat ner en sån och dragit lite rör i marken här. Precis som jag gjorde där uppe. Så, har vi gjort något här nere? Vi har bytt ut den där med en tänt i gången. Manuell är fortfarande borta. Kanske hinner dra in en manuell idag. Grisarna är här fortfarande och bygger. Och här satt min arsenal av dem. Om ni ser, jag har 14. Jag sprang och dog innan i min quarry. Just det, min quarry, det måste vi titta till. Eller hämta min quarry, för den ligger och snor ström där hela tiden. Vad som hände var att jag ramlade ner typ här, rakt ner här. Och medans min jetpack laddades i min ender chest. Och det är väl lika bra att ladda den igen. Jag dog. Helt enkelt, när jag ramlade ner. Och då tänkte jag, men då får jag upp den här dödsskylten och allting. Men inte, jag har teleporterats med till en klon. Och då fick jag tänka på att, tänk om man dör så här. Och så har man en klon som redan är förberedd med en jetpack liksom. Och ja, en yxa och allting. Så man spånar med default-grejer liksom. Så man kan sticka ner och hämta upp. För nu fick jag ju liksom... leta upp en vattenbucket och sen glida ner med den och nästan förlora allting i lava när vattnet kommer ner. Men ja, jag lyckades. Då ska vi se, har jag därmed laddad. Så, skicka upp den så. Så den här ska vi nu plocka bort. För om man kollar här nu så ser ni Core Plus, den bara ligger och drar ström tills man plockar bort den. Men det är inte så mycket att plocka bort egentligen. Så, det var alldeles. Ska vi se om vi har några diamanter som vi redan har glömt. Ja, där har vi en. Ja, det lyckades. Har vi några mer diamanter då? Där borta ser det ut som det glimmar. Så det är diamanter. Känns det som vi... har tillräckligt med nu, eller inte tillräckligt men ganska mycket i alla fall. Har vi något här borta? Och en fluga som kliar mig i örat. Rup, en liten grotta. En gris. Nej. Inga diamanter med. Har vi något där? Nej, då sticker vi upp. Nu
mina damer och herrar, ska vi göra en liten skojgrej. Ska vi det? Jo, det ska vi faktiskt. Vi ska göra, om vi kollar här, glowstone. Det säger jag, 37 glowstone och jag har, eller 37 glowstone dust och 5 glowstone. Och det är så tråkigt, och det är så tråkigt att åka hämta det i Nether. Så jag tänkte att vi skulle göra en, eller i alla fall försöka göra en glowstone generator som kan producera glowstone dust till oss. Oändligt. Och det fick man fundera på. Det finns. Vi kan skicka in diamanterna där nu. Den kan vi lägga in. Den kan vi lägga in. Dem. Den och den. Så ligger de säkert där i. Jo. Och då kommer jag tänka på. Det finns en mob nu. Eller ett monster som heter. Vad är den heter? Bliss tror jag. Då, vi har ju Blaze. Och då får man Blaze Rod så hela köret. Vad man grejer man kunde göra med Blaze Roden. Coolt. Men så finns det ett monster som heter Bliss. Som kommer från Thermal Expansion tror jag. Jajamän. Och de släpper av sig. Och de lever i snöområden och skjuter snöbollar på en. Och de släpper sådana här Bliss Rods som är ungefär som Blaze Rods fast det är... Ja, det är ju kyla då ju. Och de kan man macerata ner till Bliss Powder. Och jag har inte hittat några sådana här Bliss Rods än. Men de här Bliss Powder får man från en Bliss Rod. Men sen såg jag det här receptet. Inte den. Men den här. Fluid Transposer. Och man fyller den med lava. Eller redstone. Och bränner snöbollar. Så får man Bliss Powder. Precis som vi vill ha. Så då behöver vi inte leta upp monsterna. Och jag tänkte att vi skulle göra det. Vi ska ha lite redstone. Så. Och sen av den här Bliss Powdern. Så kan man blanda det med salpeter tror jag. Jajamän. Bliss Powder, snöboll och redstone. Och då får man en cryotheum dust. Och såna här ska vi ha. Ett par stycken såna. Och vad gör vi med dem? Jo, de tar vi in Magma Crucible. Så de smälter vi ner till Jellied Cryotheum. Och den här Cryotheum kan man plocka upp i en bucket. Och när du häller ut den så fryser den typ allt i sin väg. Den lägger ut snöblock och sånt också på marken. Och sen så tänkte jag, då finns det ju en sån här som heter... glowstone. De här. Och vad kan man göra med glowstone? Jo, man kan göra såna här. Men man kan även... ska vi se, vad har vi den? Här. Vi smälter ner det till en energized glowstone. Och det här kan du också plocka upp i en bucket oil. Och den här glowstonen, den rinner uppåt istället för neråt som andra vätskor. Och ja ni ska få se. Så vi ska, eller jag ska inte underhålla. Så där, vi smackar in lite redstone där. Den ska väl gå ner i den här. Perfekt. Då ska vi ha lite snöbollar. Ska vi se. Snowballs. Jag har 171 000 snöbollar. Någon som vill ha snöbollskrig? Så där, då ska vi se. Smäller vi in dem där. Så ska den börja producera lite sådana. Powder. Perfekt. Medans det, eller den, gör det. För den vi behöver ett par stycken där. Nu ska vi bara fundera på var vi ska ha den här någonstans. Kan jag inte komma längre ner? Jo, tänkte väl det. Tänkte väl det. Då tänkte jag att vi kanske skulle kunna ha han... 1, 2, 3. Om vi gräver oss neråt där så kommer vi ju...
Nej, vi kan inte ha den där. Ja, vi kan ju ha den på... Vi gör så här. Vi sticker bort här borta. Jag ska bara kolla om det är mörkt eller ljust. Det är mörkt, vi går och lägger oss. Sådär. Kanske kan bygga den här någonstans. Ja, vi kan ju egentligen bara placera den här så länge. Så kan vi börja använda det här området lite. Vi ska ha lite glas i alla fall. Glas så, och så tar vi dem så. Ja, det räcker nog med 64 tror jag. Dopp. Men pop så där. Sen kan jag ju flytta på den i efterhand. Men vi ska i alla fall ha... Vi ska se här nu hur vi ska ha det. Vi kan sätta den här. Där. 1, 2, 3, 4 upp där. Så. Nej. Så. Sätt på hover mode istället. Så. Sen ska vi ha 1, 2, 3, 4. Så. Och blir det helt galet eller? Nej, det blir rätt. Det blir rätt. För då kommer vi sätta glowstonen i här. Vi kommer, nu ska jag säga, 1, 2, 3, 4, 5. Den åker 5 block iväg. Sen ska jag stanna på det här blocket. 2, 3, 3, 4, 4. 5, 5. Så. Och sen ska vi sätta glas här med. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Kommer bli superbra detta. Så där. Där har vi vår lilla konstruktion än så länge. Då sticker vi hem och kollar om vi hittat den eller fått. Det skadade sig i munnen på mig. Sådär. Nej, sådär. Hur har det gått då med vår powder? Den är här i... 12 stycken har vi. Räcker det kanske? Det tror jag det. Bliss powder. Då ska vi se. Bliss powder. Och det kunde man göra så. Och med den, när vi väl hade den, så kunde vi göra såna här. 2, 3, 4. Då har vi dem. Så då ska vi tömma ut den här. Vi tar dem. Där uppe har vi inget. Bara slår vi sönder den här. Så försvinner vätskan där. Och så sätter vi tillbaka den så. Bonk. Sen ska vi ha dem här. Vad heter de nu? Nu glömde jag vad de hette. Cryotheum heter de. Cryo. 4 stycken. Två veckor. Och de börjar brännas. Och vi har den lite dåligt med ström i den. Och den. När det går ner. Är det så att strömmen är dålig överallt kanske? Ah, det är för den laddar samtidigt. Så, och de åker de ner här eller? Nu ska vi ha en bucket med. Bucket. 2 stycken kan vi ta. Så. Nu ska vi ha lite glowstone med. Där. Hmm.
Händer ingenting här för? Så ja. Hur mycket ska vi ha i en sån då? Du? 250 och jag hade... Så, kom igen då. Aha. Ska vi smälta ännu mer? Menar du det? Try. Gör vi det. Mm-hmm. Frågan är om vi inte kan dra ett den direkt dit upp. Ja, den är ju ingen ström är det ju. Den är ingen ström. Det är det. Harden. Om vi sätter en sån. Den ska dit. Så. Får vi någon ström då? Det får vi. Perfekt, perfekt, perfekt. Där, jellied. Och då kan vi ta ut dem. Så. Och sen smackar vi bort den. Och sen ska vi fylla den med glowstone. Glowstone. Vi har den. Vi kan smacka in dem så. Hur var det sen? Glowstone. Den här kan vi smälta i en compressor för magma crucible. Och då får vi 250. Aha, man kan göra blaze powder med glowstone. Oho. Och så glowstone. Vi tar 32 monk. Ska vi se om vi kan smälta lite. 6, 7, 8. Ska vi sätta en sådan där med kanske? Ska vi det? Ja, men jag tror vi får göra det. Snabb på den här processen lite. Då får vi lite mer ström i den. Eller? Jo då. Så, och då rinner de ner i den. Och så ska vi ha en sån där. Där. Ska vi se. Bonk, bonk, bonk. Där kommer det upp. 250. Vi behöver 1000 eller någonting va? Du. Har den här 250. Har vi dem då? Ute. Och den behövs. Kom igen då. Det är allt vi behöver för att jo, sen ska vi nog göra en sån här med. Det får vi inte glömma. En liten en turtle. En turtle. Vi ska ha en mining turtle. Har vi det? Det är väl bara göra en sån här väl? Vi behöver en dator. Så. Och sen behöver vi en... Där har vi en turtle. Så. Gör vi den. Sen behöver vi en... Pickaxe. En diamant. Så. Och sen... Sen ska vi göra så här. Att vi tar en turtle. Har vi inte den här någonstans? Vad gör den här? Advanced turtle. Aha. Det ska vi inte ha. Vi ska ha en vanlig turtle. Jag kan ju göra det själv här.
turtle. Så, och sen var det en picka, va? Så, då ska vi ha en turtle. Där, mining turtle. Hur har det gått här nu då? Där har vi den. Kan vi prova den här inne, tror jag? Det kan vi göra. Den här glowstonen, den rinner ju uppåt. Så om vi provar att rinna, köra upp den här, så kan man ha den för att lysa upp ett rum helt enkelt. Och då ser ni att det rinner den uppåt. Och jag tror man får haste eller någonting. Jump boost och speed får man om man rör vid den. Så den borde försvinna här nu. Jajamän. Så den, ja, vi kanske skulle haft en sån här inne. Ja. Ja, det får vi göra i nästa avsnitt så fall. Men jag tror vi kör ett litet reklamutskick här nu, så bygger vi klart denna i nästa del. Hej så länge. Hallå, välkomna tillbaka. Tänkte att vi skulle fortsätta med den här nu, och vi beger oss direkt bort till vår lilla bas. Och när det börjar bli mörkt här, va? Vi ska se hur solen ser ut. Hur ser solen ut? Ja. Jag tror vi sticker och sover lite snabbt då. Jag hoppar upp här, Och bonk, bonk. Kom igen då. Vi gör så här då. Vi har ingen säng. Vi gör wool. Så. Och sen tar vi wood. Där. Sen gör vi en säng och tar med oss stället. Det blir ju bättre. Så. Och sen så tar vi den här, vår lilla säng. Och sätter vi den där det är lite ljust. Vad är det ljust? Här. Här får vår säng vara då. Så. Och ska vi se. Så, perfekt. Perfekt. Ett litet vattenfall. Jo, då ska vi se om det här funkar. Wow! Aj! Så, där. Om vi tar den här nu och smackar ner den där. Sätt på glas. Så ska den här rinna. Stanna där precis där. För den ska inte rinna ner. För den rinner 5 steg. Istället för 4 tror jag som lava gör. Sen så tar vi och ställer huggen för detta. Och tar den. Och sen tjup. Så rinner den upp. Nu ska det bli glowstone där uppe. Ja, ah, kolla. Men varför blev det så där då? Och då tar vi... Oj! Nämen! Det ska ju kunna stå där med då, i och för sig. Så. Och den kan vi ta bort. I alla fall lite glowstone. Jag är lite orolig för att den... Att det blev så där. Eller är det för att man inte kan hälla det på glas? Eller det gör. Så. Där. Vi byter ut den mot lite dirt kanske. 2, 3, 4. Där. Bonk. Vi ser dunk, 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 dunk. Det där var ju helt jädrans brickat. Hur har du ögonen? Hopp, där var en telefon som plingar. Där ska vara en i alla fall. Och där ska vara en. Och där ska vara en. Kan ju sätta en där. Och sen tar vi 2 till. Bara för att. Sen sätter vi glowstone på det blocket istället då. Då rinner det uppåt där nerifrån, och vi har
glowstone där uppe. Yippie! Så där, då ska vi sätta ett litet block där. Vi ska ha en liten turtle där. Som jag tänkte att som skulle mina åt oss. Så då ska vi se, då ska vi programmera lite. Det är detta jag gör om dagarna. Edit glow hacker. Så. While true do, det vill säga while är en liten loop som gör att den snurrar hela tiden. If turtle, det vill säga om turtle detect, det vill säga om den hittar ett block. Om den hittar ett block, den, då ska den turtle.dig, det vill säga då drar den iväg det blocket. Else så. Annars ska den sleep, nej så, en halv sekund får den sova. Jag ska förklara detta om strax. Så, då ser ni while true, det vill säga vi skapar en loop som snurrar hela tiden runt, sen kör programmet hela tiden, och när programmet eller turtlen hittar ett block framför den, så ska den gräva blocket, annars så ska den sova i 5 sekunder, eller fem, en halv sekund blir det ju, och sen ska den göra om det igen, och hittar någonting så gräver den det, annars kör den runt. Save. Då ska vi se. Exit. Glow hacker. Kolla. Och då läggs glowstonen i turtlen. Men sen kan det ju vara så att den här vad heter den? Man får manuellt gå hit och hämta grejerna. Och då tänkte jag att då ska vi se. Hur hade man avslutat denna? Så där, jag vet inte vad som hände, men det bröt på något sätt. Men jag lyckades i alla fall att avbryta den här hackningen. Om ni ser, den vi har producerat en hel del glowstone. Men den här glowstone och det vill vi ha in i vårt system ju. Så då tänkte jag att vi kan vi ska se. Om vi är lite snabba här. Så vi sätter en tesseract under. Så den ska ju bara skicka items som den får in. Och den behöver inte ta emot någon energi eller någonting. Så. Där. Har vi något kvar här nu? Vi ska se. Har vi någon edit startup tror jag den heter. Hur är det man skriver? Jag kan manuellt starta igång den. Men jag tror man kan exekvera den i en serveromstart till exempel. Men för att vi ska få grejerna i vår glowhacker eller i vårt system, så måste vi ju modifiera glowhacker. Glowhacker. Och när vi har ska vi se där, när turtlen har plockat upp eller grävt fram och plockat upp det, så ska turtlen turtle punkt drop down, det vill säga den bara kastar ner det neråt egentligen, och då ska den komma in i tesseracten, hoppas jag. Save, exit.
Glow Hacker. Glow Hacker. Så, sådana där. Och de försvinner direkt in i Tesseracken. Och vi sticker hem. Jag vet inte om vi måste ha en chunkload här med. Men det löser vi. Då ska vi se. Vi sticker upp dem. Och donk där. Glowstone. Det ser ut som vi behöver en chunkloader där. Så vi sticker dit med en chunkloader. Så. Och den har stannat den ju. Så. Show lasers. Helt underbart. Sådär. High lasers. Glow hacker. Så. Så vad som egentligen händer här är ju att nej. Så. Ska vi ta bort den. Så där. Ska vi ha den också. Så, och sen får vi sluta derpa här nu. Sätter den där. Och den där. Så. Nu är vi igång igen. Kolla. Jo, glowstonen åker upp. Och i och med att den här fryser allt som den kommer i kontakt med, så fryser den ju blocket längst upp. Som är den här glowstone-sörjan. Och av det blir det en glowstone. Så vi sticker hem. Och se ifall vi får någon glowstone. Så nu har vi en chunkloader där också. Så den bör ju smälla in grejerna i den här. Glowstone. Kolla. De trillar in. Fan vad bra. Då har vi oändligt med glowstone också. Eller oändligt kanske jag vill ta i, men... Vi behöver ju inte åka och hämta glowstone i alla fall. När vi väl behöver det. Sådär! Jag tror det var allt för det här avsnittet. Gillar ni avsnittet så tumma upp och kommentera gärna. Och gilla det och hela faderuttan och sprida på Facebook och Google Plus och Twitter och lägga ut i lokala tidningar och allting. Men... Ni får ha det bra, så ses vi på, då kan vi se, det är Feed the Beast på lördag igen. Så får vi se om det blir Feed the Beast på torsdag eller om det blir något annat då, men på lördag ses vi och tills dess får ni ha det bra. Hej hej!